bättre att komma fram. Hey, marken har inte frusit nå. Nej, tunn. Jävla betonant. Thank you.
Det er lett kjøring, var det noen som sa I går. Ja, nå det grå, da. Det Kjørte ni runt eller har ni inte varit dit? Vi vände här. Vi tog en kopp kaffe och så vände.